Just nu så är det åtminstone två förslag som är på väg genom EU-apparaten som jag tycker rimmar illa med den svenska grundlagen. Det handlar dels om EUs nya upphovsrättsdirektiv, och då speciellt artikel 13 som säger att de olika sociala plattformarna blir ansvariga för material som deras användare laddar upp och att man därför måste ha en förhandsgranskning och en förhandscensur av material. Det andra är EUs nya förordning om terrorrelaterat innehåll på internet, som bland annat säger att det måste finnas system för att garantera att material som har plockats ner inte publiceras igen. Och oavsett vad man tycker om upphovsrätten och kampen mot terrorismen, så finns här ett problem i förhållande till svensk grundlag. Och då tänker jag speciellt på tryckfrihetsförordningen. För vad tryckfrihetsförordningen slår fast, det är att förhandscensur ska inte förekomma. Skälet till att förhandscensur inte ska förekomma, det är att överheten inte ska få hindra någon att uttrycka sin åsikt eller göra sin stämma hörd eller framföra sitt budskap. Om någon bryter mot de regler som trots allt finns och som begränsar tryckfriheten, ja, då ska ju detta bli en fråga för rättsväsendet i efterhand. Som när det gäller all annan brottslighet. De här EU-förslagen står alltså i strid med den svenska tryckfrihetsförordningen, som ju stadgar att någon förhandscensur och förhandsgranskning av vad människor vill uttrycka inte ska förekomma. För vad det handlar om i de här EU-förslagen, det är uttryckligen att man förhandsgranskar, analyserar och sen bestämmer vad folk får lov att uttrycka eller inte uttrycka på nätet. Så därmed så, även om jag som sagt inte vet om detta formellt strider mot den svenska tryckfrihetsförordningen, så strider det i vart fall mot dess anda. Och det tycker jag är ett gott skäl till att säga nej, både till EUs nya upphovsrättsdirektiv och till den nya förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Tack för uppmärksamheten.